Ja, det är nog dags igen för en sån där allt kan hända-börsvecka. För nu finns det så många olika åsikter och de skiftar varje sekund, tycker jag det verkar som. I fredags var ju pessimisterna helt övertygade om att vi skulle få se ett rejält ras. Men det är optimisterna tog hand om det i sluthandeln och fick in en hel del köpare, så alltså det blev inte så farligt som många hade trott. här. Men nu är det media som är väldigt negativa. Jag ser här i veckans The Barons, den här viktiga veckotidningen som många läser. Där har jag inte sett så här mycket negativt på väldigt länge. Nu talar de till och med om insiders har börjat sälja av på allvar. Hur vet man det, att det är på allvar? För de flesta skiftar ju en åsikt när väl sommaren är slut, tror jag. Eh, nu den här veckan så har man nog också, tror jag, pessimister och optimister enats om en sak. Det är att om den tioåriga räntan går över 2,8 då ökar risken, som man säger, dramatiskt för att vi, ser, vi kommer att få se en rejäl sättning och kanske till och med en krasch, som några av handlarna sa under helgen. här. Och så kommer det att fortsätta att vara, tror jag, under hela veckan.